Varsågod Mats. Tack så mycket. De som känner sig manade att ingå i panelen kan ju liksom lite sakta ta sig fram och rada upp sig här. Och får vi se om vi är överens om vilka det är som står här. Vilka som ska vara med. Ja. Alltså beställa kompetens är ju ett sånt där begrepp som det är lätt att säga. Vi kan läsa tyvärr alldeles för ofta i olika media om att det har inte gått så bra, man har köpt någonting och det funkar inte, man får inte systemen att fungera tillsammans. Det vill säga, vi hittar ofta exempel på det som vi möjligen kan definiera som bristande beställarkompetens. För det brukar vara det som vi säger när de frågar varför fungerar det inte eller varför går det inget bra. Ja, det brister i beställarkompetensen. Som om beställarkompetens är ett så entydigt och väl definierat begrepp. Ibland så blir beställarkompetens en fråga för upphandlare. Man säger det är någon som är duktig på det här med LOU. Det är någon som kan sätta ihop alla krav på ett snyggt sätt. Och då kan man väl i för sig säga att det ingår ju i beställarkompetensen. Samtidigt så är det ju i stort sett aldrig så att den som genomför en upphandling rent tekniskt, praktiskt, någonsin kommer att beställa någonting från det man har upphandlat. Så att beställarkompetensen för mig är en bredare kompetens. Det är någonting som inte finns hos en person. Det handlar väldigt mycket om hur man identifierar behov, hur man beskriver dem, vem som gör det och hur man utvärderar det som man sedan har skaffat sig utifrån en anskaffning från ett, alltså avrop från ett ramavtal eller att man har skaffat sig ett nytt avtal. Och jag gjorde ett försök att göra en definition ur mitt perspektiv vad beställarkompetens skulle kunna vara. Och sen får ni naturligtvis vara precis hur oeniga med mig som helst kring detta. Jag tänker så här. Beställarkompetens. Det är en kollektiv kompetens. Den omfattar verksamhetskännedom. Den omfattar metoder för att samla in och beskriva behov. Den omfattar också sånt som test- och pilotverksamhet. Den omfattar metoder för att utvärdera såväl digitala resurser som digitala verktyg. Den omfattar en omvärldsanalys och den omfattar en framtidsspaning. Och det är en kompetens som byggs upp gemensamt av ett antal olika personer eller roller. Och som skapas på ett ganska strukturerat och metodiskt sätt. Beställarkompetens ska förstås användas vid upphandlingar. Men jag kan också se att man kan använda den här beställarkompetensen, den här grupperingen, också för att utveckla nya arbetssätt och nya metoder. Det vill säga en bredare definition än en ren upphandlingsteknisk del. För jag tror inte att det är genom att utbilda fler i LOU som vi kommer att få bättre verktyg för lärare, för pedagoger och för barn och elever. Jag tror att det handlar snarast om vem som äger definitionen. Hur kommer vi fram till det som vi faktiskt behöver? Och hur kan vi beskriva det så att även de som inte är insatta i vår verksamhet förstår vad vi menar? Ibland säger människor som jobbar inom skolan, ja men det är jätteenkelt. Men om ni någon gång ställer lite vid sidan av så hittar ni få verksamheter som innehåller så många förkortningar som den pedagogiska verksamheten. Det betyder att det krävs en del arbete för att berätta för andra vad det egentligen är som barn, elever och pedagoger behöver. Hur det ska se ut och hur det ska fungera. Det var min inledning. Sen har vi samlat ihop några känner ni igen. Abir har varit uppe förut, Kristina har varit uppe förut, Tony har vi hört. Sen kommer ett nytt ansikte. Hej Stig. Har du en mikrofon så hörs du bättre. Ja, det är Stig. Hej Stig. Ja. Säg någonting om vem Stig är. Jag jobbar på Specialpedagogiska skolmyndigheten så jag kanske eventuellt får en liten annan vinkling på det här. Mm. Men jag håller med dig hittills. Strålande. Ja, då är vi snart klara. Ja. Och så har vi Jonathan har varit uppe förut och Johanna. Så. Det är strålande. Jag tänker så här. Vi går ett varv igenom. Ni får gärna igen säga vem ni är lite kort. Det kan ha kommit till någon. Eller att minnet är lite så här teflonartat så här dags på dagen.
kort bara några reflektioner kring det här med beställarkompetens eller hur man ska bära sig åt för att få det som man faktiskt tror att man kommer att kunna använda. Och så kör vi därifrån. Hej. Mitt namn är Abir Shabo och jag jobbar i Botkyrka kommun som lärare på högstadiet. Och jag måste nog hålla med dig om det du sa. Jag har nog ingenting att inflika där. Har du ingått i någon sån här gruppering? Har du varit med på något sätt att försöka definiera vad det är ni behöver? Eller har du, när du har använt det här som du visade tidigare, funderat på varför det ser ut som det gör och hur skulle det kunna bli bättre? Ja, man har ju haft diskussioner och funderingar. Innan hade vi ju flera olika system och nu har de bakat in allting i ett system. Och den behöver ju alltid förbättras, men nej. Ingenting. Jag håller med dig. Alltså, det behövs. Men jag tänker kompetensen finns ju ute i skolorna. Diskussionen finns, men eftersom alla grupper ser olika ut så är det svårt att säga att ja, just det här kommer funka. Det kanske funkar på en skola, men kanske inte alla skolor. Så att beställa Under tiden som du använder de här verktygen som du beskriver, eller som du har visat tidigare, finns det ett sätt där du eller andra som du jobbar med kontinuerligt kan så att säga, skicka in och lämna in uppgifter, tankar, reflektioner för, som ett led i en slags förändringsarbete? Ja, så vi har ju ämneskonferenser brukar vi ha där vi sådana diskussioner kommer upp. Där, vad behöver man och vilken kompetens behöver man för att kunna beställa in vissa tjänster? Inga så specifika som du. Nej. Nej. Bra. Den släpper vi till Tony med en gång, tror jag. Jag tror han har mer svar. Ja. Härligt, jag heter fortfarande Tony Mikarik, så att, än så länge. Självklart har inte Botkyrka alla svar och vi är på en resa precis som alla andra, så att säga. Men när det gäller just den här frågan, vi tog ett beslut för ungefär 1,5 år sedan att vi skulle ha en referensgrupp för pedagogiska, digitala pedagogiska tjänster. Och i denna gruppen består det av skolledare, pedagoger, från förskolan och förstelärare och så vidare och så vidare. Och det är en modell vi har för att försöka få ett samtal om hur vi ska gå vidare. Har vi de rätta, så att säga, om man nu kan använda ordet rätta, och det kan man inte göra. Men ska vi ha kvar de tjänster vi har och vilken väg ska vi gå? Så att det gäller självklart att Botkyrka behöver utveckla den metoden. För det är en resa tillsammans, så att säga. Men vi har påbörjat, kan man säga, den resan. Jag tänker, hur skulle Abirs erfarenheter kunna hamna hos någon med en teknisk kompetens som skulle kunna översätta detta så småningom i en kravspecifikation? Råkar vara så att Abirs rektor är med i den här referensgruppen. Så att det är ett sätt att göra detta, så att säga. Men ni alla som jobbar i en kommun, en stor utmaning är hur man hittar former för kommunikation kring detta. Så även om man sätter upp modeller, det är inte säkert att den trillar ner hela vägen. I Botkyrka, vi har 23 grundskolor, 50 förskolor och 3 gymnasieskolor, så att säga. Så det är alltid en utmaning kring detta som vi måste jobba på, så att säga. Kristina. Du var den enda som sa att det var någonting som inte fungerade. Både Tony och Jonathan berättade ju att det funkar ju så bra där. Men du sa i alla fall att ibland så funkar inte allting. Nej, absolut inte. Därför att väldigt mycket saker tar mycket längre tid än vad man tror. Jag är IT-strateg i en väldigt liten kommun. Och vi samverkar ju med att vi har samma IT-avdelning ihop 5 kommuner. Betyder att jag är ju yttersta kravställare och beställare av alla våra IT-tjänster mot IT-avdelningen. Och sen blir det ytterligare mot andra leverantörer. Och jag har sett alla dimensioner av det här. Där det fungerar jättebra i vissa fall mot IT-avdelningen eller mot leverantörer och ibland precis tvärtom. Men jag tror att den viktigaste saken jag tänker på att man börjar i en gemensam målbild. Att man är väldigt tydlig med att ifrån beställaren då, att det här vill jag, det här vill vi tillsammans. Och har man den målbilden, då presenterar man mycket tydligare. Jag tror att både IT-avdelningen eller leverantörerna ser då, ja men det är det här de är ute efter, det är det här de vill ha.
och då blir beställningen så mycket bättre. Och det är speciellt viktigt när man också kanske måste samverka med andra för att ta fram en lösning. Och det är ju otroligt tidskrävande. Jag sliter mitt hår dagligen med det här. Att det, oj, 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 hur ska vi komma framåt? Och den lilla kommunen har problem med det för att den stora kommunen skulle klara sig utan oss. Men vi klarar oss inte utan dem. Yes. För en följdfråga, du sa att vi behöver ha en vision. Vem är det som bär visionen? Vem är viet? Ja, det är, jag brottas med frågan nu. Därför att skolledningen har inte haft tid. Så att förvaltningscheferna har sagt till förvaltningschefer för utbildning och skola har sagt under flera år att vi har inte tid att ändra någonting. Utan vi får jobba på ungefär som vi gör. Nu har det blivit ett annat läge. Nationella IT-strategin kommer och vi måste sätta ner foten. Och då är det här, vilken grupp ska jobba med frågan? IKT-grupp, vilka ska ingå där? Någon av rektorerna måste ta hand om det. Men vi ska ju heller inte kasta ut barnet med badvattnet. Vi måste se över helheten. För skolan är ju både det administrativa och det pedagogiska. Och det är ju vårt stora dilemma. Därför att man landar i det här, vad behöver pedagogerna som tjänsteman? Och vad behöver pedagogerna i sin roll som pedagoger, lärare, förskollärare och så vidare? Och där är ju, liksom, då hamnar man i att alla bara är så arga på lärplattformen. Ja, därför att den är några år och man tänkte sig en vision av att det här är den fantastiska stora, här ska alltid finnas. Och så har det inte blivit det, det är knökigt, 75-sidiga manualer och så vidare, det är inte intuitivt. Ja, vem blir man arg på? Man blir arg på mig. Ja, jag var kanske med i upphandlingen och kanske med införandeprojektet, men det är några år tillbaka. Ni hör, jag går igång här, va? Ja. Och sen i nästa läge så känner jag, har själv varit lärare, jag har varit där ute, vet vad barnen behöver och vet verktygen. Sen har vi alla pengarna, resurserna, ja, driften, avskrivningskostnaderna, ja, you name it. Ja, varsågod Tony, ta något ord till dig. Jag tänker en utmaning vi står inför idag kring digitalisering är att vi måste jobba med utvecklingsfrågor, vad det nu kan betyda. Och jag tror att många förvaltningar är väldigt duktiga på just att förvalta. Men vad hjälper det om vi måste jobba mycket mer med utveckling? Och än en gång, Botkyrka har inte svar på den frågan heller. Men det är väl en fråga som vi börjar adressera. Måste vi kanske börja jobba på ett annat sätt? Måste vi faktiskt prioritera på ett annat sätt? Va? Är det okej att någon motpart säger, nej, det där hinner vi inte med just nu. Vem är det bestämmer dessa typen av spelregler? Och apropå det här med visionen, jag tycker verkligen det är någonting vi behöver jobba mer med. Och det är någonting som Botkyrka jobbar nu i dagarna med, eller den här tiden. Kring en vision för vår förvaltning, men också kring vår resa, kring lärandet i en digital värld. Så att säga. För en vision då har man någonting att sträva mot. När det gäller samspel med IT-enheten, vi har flera här uppe där från Botkyrka som sitter där. En av de saker vi sätter på fokus idag, i vårt samarbete, det är kvalitetssäkring. Det vill säga att det vi gör tillsammans, att det ska hålla måttet. När vi har våra möten, det är det som är grejen. För det handlar inte om bara att göra, men den ska också hålla över tiden. Och det ska hålla i den i utvecklingsmiljö som man jobbar med. Så att säga. Så det gäller, tänker jag, att försöka lyfta fram var är fokusfrågan. Och vem är det som bestämmer? Men självklart, det här är bara möjligt om du får en mandat. För när jag går och ställer krav på IT, det är inte jag som gör det. Nej, det är nämnden och sen förvaltningen. Och jag är bara budbäraren, så att säga. Och det i alla förändringsprocessen, tänker jag, mandaten är så viktigt. För då kan du få till en förändring. Så att det blir bättre, självklart, för vem då? Ja, självklart för barnen. Vi flyttar över till Stig. Du får gärna återkomma till detta med kvalitetssäkring lite senare. Tycker jag låter intressant. Varsågod Stig. Jag kanske ska förtydliga lite vem jag är. Stig Andersson heter jag dessutom och jobbar på Specialpedagogiska skolmyndigheten och har fokuserat under många år på området läromedel i digital form och att de då ska vara tillgängliga för elever med olika funktionsförmåga. Och i det där perspektivet jag kan se lite grann, det är ju inte alla elever i skolan, det är väl kanske
ett par hundratusen, och de räknas ju också. De ska ju också vara med. Man glömmer bort att de är många faktiskt. Och en del har större svårigheter kanske att nå olika saker. Och då kan jag bekräfta att god beställarkompetens kan göra att det blir väldigt bra. För det finns många möjligheter. Om man inte har den goda beställarkompetensen så kan det också bli bra. Det kan vara tur. Det kan bli så. Det kan bli bra ändå. Men det kan bli riktigt tokigt att det finns elever som plötsligt inte kan använda det som är inköpt. Och då kan man ju säga att då var det inte riktigt bra köp. Och vems fel är och vad kan man göra åt det? Det kan man fundera mycket över. Men jag tror att det finns metoder. En utvärdering som man kan göra bara för lite skojs skull, det är ju att Sverige som nation har skrivit under FN:s deklaration om barns rättigheter. Och då ska de vara med i alla beslut. Och det verkar inte som de har varit om de fick något som inte fungerade. Det kan vara en liten inspiratör istället att tänka i de banorna. Eller tänka att diskrimineringslagen finns. Och funktionsnedsättning kan vara skäl till diskriminering. Men tänk efter, skulle det här kunna resultera i det? Det kan vara en liten hjälp på vägen. Inte som en piska utan mer som en morot. Men sen tror jag också att det finns, eller jag vet att det finns lite olika verktyg. Det här lika var intressant. Och jag kan återkomma till det här, men det finns hos myndigheten publicerat ett par olika typer av verktyg som kan vara till hjälp. Men vi kanske kan återkomma till det. Jag tänkte, det är intressant, du definierar faktiskt en av de som, grupper som ska vara med i någon, den typen av utvärderingar. Och det är ju de som ska använda det, det vill säga det kan vara både pedagoger men också barn och elever. Ja, det är den här grundprincipen att man ska, det vet vi ju alla, att man ska kanske först analysera vilka behov man har. Och sen kanske man ska ta med användaren i hela processen. Det gäller läromedelsutveckling också, men det gäller väl generellt, det är svårt att se vad det inte gäller. Och då brukar på slutet resultera i att det blev bättre än om man inte hade gjort det. Du kan väl komma tillbaka lite senare, för ni gör ju en del upphandlingar, beställningar. Ni gör ju en del sånt egen produktion, och det är intressant att så småningom höra hur ni tänker kring hur ni kvalitetssäkrar eller hur ni kravställer saker. Jonathan. Yes. Jag kan ju inte annat än att hålla med om det du säger vad det är, men jag tänker så här att vad är vi rädda för? Vi är ju rädda för att fastna i ett avtal som gör att vi får en produkt som inte var tänkt från början. Som hänger kvar väldigt länge. Och det där vet ju alla som jobbar i kommunen att det tar en evinnerlig tid att sitta och försöka tolka allting som en leverantör kan tolka. Att vi får betala mer eller och så vidare. Mm. Det är ju den process som jag tycker tar allra längst tid. Mm. Att det behövs en stor grupp människor för att liksom säkerställa så att den leveransen vi ska få om 6 månader är exakt det som vi tänker och som vi egentligen vet om inne i huvudet vad det egentligen är vi behöver. Men det är så svårt att formulera det i det här språket som gör att en leverantör inte ska kunna misstolka detta. Det är det som är det svåra. Och jag håller med dig om det att alla de här kompetenserna som du beskriver behövs ju i sådan beställarkompetens. Och det tar jättemycket tid. Jag tror inte det finns så mycket genvägar där. Förutom, jag tänker på det som vi presenterade, Arena, där vi gör en egen utveckling. Då jobbar vi ju som beställarkompetens i en projektgrupp. Där vi får chansen att testa, alltså verksamheten får säga en funktion som de vill ha i det här verktyget. Vi lägger den beställningen till en programmerare som skickar den till oss. Och verksamheten får testa. Nej, det var inte riktigt så vi tänkte. Nej, men okej, vi skickar tillbaka den med lite förändringar. Får tillbaka den igen som en leverans och tycker att ja, men det var precis så vi vill ha det. Så vi vill ha det. Bra, så. Den funktionen klar. Så att man kan jobba med beställarkompetens som man jobbar med i en agil utveckling. Så blir ju liksom, det där inget issue längre. Att sitta och vrida och vända på ord som leverantören sen kan tolka till sin fördel. Så ur den aspekten med egen utveckling är det ett fantastiskt sätt att jobba med att få till en lösning som ska vara hos oss. Du ger också en annan dimension egentligen. Du säger att det är ganska små, väldefinierade funktioner som ni också tar in. Det vill säga det är inte lärplattformen med dess tusentals funktioner, utan ni har hittat, och det är ett annat sätt att tänka kring beställningarna naturligtvis. Att inte tänka nu tar vi den lösning som ska gälla för allt under 100 år, utan det är en liten del som någon just nu efterfrågar. Det är ett annat sätt att hantera beställningarna naturligtvis. Ja, precis. Men
problemet blir när vi ska köpa av en leverantör. Mm. Det är oftast där problemet uppstår, att vi måste liksom vara supernoga med exakt vad som står i vårat förfrågningsformulär. Mm. Och det tar jättemycket tid och jättemycket kraft. Jag har jobbat en hel del med det där, och det handlar om att översätta verksamhet, det de har i sitt huvud, att översätta det till en text som funkar för upphandlingsmänniskorna. Mm. Och då har vi gjort så att jag som jobbar på enheten för digital utveckling är lite intern konsult åt verksamheten när de ska köpa system. Okay. Så jag finns med som en brygga och lyssnar in och ser till att jag översätter det i ett språk som blir ett typ IT-språk som leverantören sen kan liksom ha som förhållningsregler. Samtidigt som att vi har en kompetens inom IT att veta vad är ett schysst avtal när det gäller support till exempel. Det kan inte verksamheten som inte köper system så ofta. De kan inte värdera ett supportavtal. Mm. Men det kan vi göra och ställa schyssta krav då, så att det blir bra för både leverantör och oss ute i verksamheten. Tack. Men jag ska omedelbart lägga till att man ska ha mycket tid i min definition av beställarkompetens. Jag tror det. Ja, det tar väldigt lång tid. Johanna. Ja, är det jag nu? Du beskrev några stöd eller i alla fall insatser kring det här. Hur tänker du kring beställarkompetens? Jag tänkte, nu ska jag ta på mina glasögon så jag ser så här extra klok ut. Så att ni, så. Och så ska jag titta, för jag har lite teflonminne här också. Det är så enkelt. Det är bra. Det är så enkelt. Jag ska också skaffa mig glasögon. Fast nu känner jag att det blir lite... Nej, jag får nog ta av dem. Ta av dig då. Då ser du inte klok ut. Men jag tänkte att det som du sa, alltså beställarkompetens för mig, det är inte bara LOU och kravställning. En del av det är, den beställarkompetensen måste man ju ha i en kommun. Och man måste ha... alla olika nivåer här, från pedagogen till IT-samordnaren, till IT-arkitekten, till upphandlarfolket, till vi behöver alla ha beställarkompetens. Och så behöver man ju ha någon slags ödmjukhet för att ja, men det här kan jag och det här kan du, och hur kan vi jobba ihop så att vi liksom tillsammans knäcker krångliga LOU som man önskar att det kunde se ut på ett annat sätt, men det gör det inte. Man önskar att man hade kunnat jobba så som ni jobbar med arenan, med leverantörerna också. För så tror jag vi måste gå dit, för det måste snabbare. Vi kan inte sitta i avtal på flera år, och då blir man frustrerad. Liksom. Och ha någon slags medvetenhet om omvärlden. Liksom alltså den är stor och digital, och vi behöver ha koll, men man kan inte ha koll på allt. Och så får man vara ödmjuk i det och liksom försöka lita på varandra och på det viset få fram så bra som möjligt. Jag har ju gjort det som Botkyrka, alltså jag har jobbat i Lund, och där gjorde vi tillsammans med kollegorna där en upphandling enligt konstens alla regler, tyckte vi. Vi tog fram, vi har IT-pedagoger på varje skola, vi satt i referensgrupper, vi pratade med elever, vi plockade in vårdnadshavare, vi la allting på webben, tyck till. Här är kravställningen, här är behovsspecen, så här ser målbilden ut, så här är vårt digitala pussel, allt det här. Och så säg går nu vi att det blir bra, snälla. Jag ska fråga de som är kvar i Lund kanske. Nej, men vad jag menar med det här är att vi kan inte, 5000 lärare kan inte vara nöjda. Alltså den är jätteknepig och det är jättesvårt att förankra. Man kan plocka upp allt man kan, och man önskar att man hade lite sån här snabb kommunikation med de som är ute i klassrummet som jobbar pedagogiskt. Och vi tyckte ju att vi hade det med våra olika grupper så där. Men det är svårt. Och upphandling är ju en lång process. Som samtidigt tycker jag, och för mig i Lund, det lär ju en extremt mycket. Och då blir man ödmjuk inför den här beställarkompetensen. Vad är det egentligen jag ska kunna? Så att jag kan liksom diskutera med upphandlingsfolk. Ja, men kan vi inte formulera kraven si och så? Kan vi inte ta en utvärderingsmodell som är så här istället? Kan vi liksom leka lite med det här liksom? Och så pratar med pedagogerna och lyssnar på vad de vill ha. Då vill du ha något, och du vill ha något annat, och du vill ha något där. Och sen så ska vi tänka tillgänglighet. Och så, det är mycket vi ska göra. Men det är skitkul. Men 110 blir det inte. Jag ska inte fråga hur många av de här 5000 som blev nöjda. Men vi släpper det. Tony. Jag just tänkte
Självklart är alla upphandlingar en utmaning, precis som alla andra processer. Men jag tror det är också viktigt att man tar ställning på något sätt. Att organisationen vågar ta ett antal strategiska beslut. Och i Botkyrka för några år sedan, då hade vi två olika lärportaler. Även på samma skolform. Och ni förstår själva hur bra det där kan bli. Men så småningom fick vi fram ett beslut som vi kunde motivera fram och tillbaka. Nej, i Botkyrka ska vi ha ett lärportal. Vi ska upphandla ett lärportal. Och för förskola, grundskola och gymnasium. Och kort, självklart, är motiveringen. Stödja kollegialt lärandet. Och stödja transparensen gentemot vårdnadshavare. Och då fick vi det där beslutet innan och direktivet. När vi satte igång med arbetet kring lärportalen. Och jag är så glad i det beslutet. Därför att den öppnar så många olika dörrar. Den gjorde det möjligt, det vi har idag med vårt digitala ekosystem. Att personen loggar in på ett ställe, kommer in sin lärportal, kommer in GAF, kommer in något av de här 10 tjänster som är kopplat via skolan. Detta för att stödja vem då? Och vem ska vara glada? Ja, de som ska vara glada är barnen som ska vara glada. Vem bryr sig om jag blir glad? Ingen såklart på jobbet. Ingen har frågat mig. Tony, är du glad? Fast nej, vi jag hörde lite här, men Ellen där säger, vi tycker om dig, Tony. Ja, tack. Vi gör det. Ja, bra. Ja. Bra. Jag tycker, Tony, du plockar upp en viktig del där. Det, egentligen, det var några få jätteviktiga saker som ni pekade ut. Och en del, medan Johanna, du beskrev, ja, den vill ha det och så småningom har man en katalog. Och det är helt omöjligt att få alla de här kraven att synka. Ja. Så att du säger, få saker, vara tydliga och sen får man ge avkall på en del annat och se, det får man lösa vart efter. Kanske med Jonathans modell eller på något annat sätt. Ja. Och sen en stor grej är just som fler vi har nämnt, just den här med omvärldsbevakningen. Går man ut med en upphandling kring en lärportal i Sverige. Sverige är ett jättelitet land. Va? Vi har ett antal som kan lägga bud där. Va? Så att det är också viktigt att, men vad finns där ute? Om man inte väljer att göra som ni gör, och det är fantastiskt bra. Men alla kanske inte har en sån miljö. Alla har inte en sån struktur. Och än en gång, jag tror det finns många vägar till himmelriket. Ni har gjort en fantastisk jobb, väldigt imponerande. Men det är inte alla som kan göra det. Och alla behöver inte göra lika. Men jag tror alla behöver ha en vision, behöver ha en strategi, behöver ha en tydlighet. Och att det här är, precis som Johanna uppfattar, Johanna säger att det här är en resa tillsammans. Vi måste faktiskt hjälpas åt. Så att när jag gick till Abir och frågade, hon hade aldrig träffat mig. Jag träffade henne bara på ett möte när vi skulle införa GAF. Jag blev väldigt imponerad. Jag sa, men kan inte du hjälpa mig med det här? Ska du vara med? Och hon fick med några elever, vi gjorde filmen och den ena ledde till den andra. Som det brukar göra i livet. Hoppa in nu, Stig. Ursäkta. Hoppa in, det såg ut som ja, du sa, vad finns där ute, sa du? Och det kan man undra, det finns så mycket där ute som man inte vet om dessutom. Och hur hittar man detta? Och jag ville haka på det för att svara på en fråga som du kanske ställer sen, fast lite omständligt. För att vi har försökt etablera en tjänst som heter Hitta läromedel, som är just till för att man på ett strukturerat sätt kan kunna hitta läromedel utgående från vilka egenskaper de har när det gäller just den här biten med tillgänglighet. De ska ha någon sån egenskap och det kommer egentligen från resonemang vi har haft väldigt många år med tjänsteleverantörer, med förlag och så vidare. Hur ska de göra för att åstadkomma de här produkterna och försöka presentera strategier, men också att de har ett protokoll över vad som är tillgängligt och inte tillgängligt i läromedlet. För det är ett råd man kan ge till dem att tala om det, så man vet det från början. Ni får tala om hur det är. Och de här erfarenheterna har tagits över sen när man har kategoriserat i Hitta läromedel, som man kan hitta på hittalaromedel.se. För att det är väl kanske den starka delen just nu i den biten, för det är en stark del också med att man kan hitta just själva läromedlen, men det lärandet, hur man kan förstå vilka egenskaper som finns inför ett köp. Och
för att svara på den fråga som du tänkte ställa sen i sammanhanget. Så, ja, jag har inte personligen så mycket erfarenhet av upphandlingar och så vidare, men lite grann. Och vid ett tillfälle så skrev vi just om en sån sak. Det finns något som heter VCAG 2.0, någon kanske hört talas om det. Alltså, hur skriver man att de ska uppfylla det? Ja, vi har valt istället att skriva att berätta hur ni tänker uppfylla detta. Och det är tillgänglighetskraven egentligen. Det är tillgänglighetskrav, ja. Och det tycker jag var framgångsrikt i själva upphandlingen. Sen går åren och så glöms det bort från diverse parter och så vidare. Det gäller att följa upp också, skulle jag vilja konstatera. Vad bra att jag ställde en fråga, Stig. Utmärkt. Ja. Jo. Vi, just att ställa det som en fråga till leverantören har ju vi nästan gått ifrån. Eftersom om det är ett skallkrav som du vill ha fram och du ställer det som en fråga och de klickar i. Alltså i sådana här utvärderingssystem som man har. Alltså då ställer man ju sina skallkrav och så vidare. Och då måste man ha en utvärderingsmodell som gör att du kan värdera de olika svaren. Så det är också ett krux i själva utvärderingsprocessen vid en upphandling. Att vissa delar är skallkrav och vissa delar är utvärderingssak. Så att du värderar, alltså du kan få in en dyrare leverantör, men det är en snyggare lösning som har bättre stöd för det som du pratar om. Och det är också en svår bit, liksom, att då måste man ju definiera, alltså du måste innan ha definierat de olika typerna av svaren som en leverantör kan ge. För att det ska vara transparent för leverantören att veta hur jag blir bedömd när jag skriver mitt svar. Hur man stödjer. Jag håller helt med dig, för att det var en erfarenhet man gjorde i det här sammanhanget. Och det gick bra, men det är ju svårt att sätta olika saker emot varandra när man skriver på det här sättet. I övrigt var ju upphandlingen skrivet på ett traditionellt sätt, men just den här biten var väldigt svår att sätta skallkrav på. Hallå, hallå. Jo, Per-Olof Andersson heter jag. Jo, jag tänkte säga det att om man nu köper in en sån här lärplattform, så under, när man sen använder den, så bygger man in en massa värde, om man säger, i själva de applikationer som man har byggt i den här plattformen. Om man då inte tar med det när den här upphandlingsperioden har gått slut och man ska upphandla igen, så kanske man glömmer bort, så att man tar inte hänsyn till det, att man måste utbilda 1000 lärare i den nya plattformen, även om det i princip är nästan identisk, så kan man behöva bygga om massvis med applikationer som inte räknas, så att säga, för det är liksom kostnaden bara för att köra det eller för att köra ett system som har samma formellt sett samma features. Jag kan se att det är ett problem överhuvudtaget att använda LOU för att köpa in den typen av system. Jonathan, och sen tänkte jag skicka till Kristina, och sen avslutar vi med Abil, tänker jag. Och som svar på din fråga, så det är en av anledningarna till vi valde att bygga våran plattform som är hållbar över tid. Vi behöver alltså inte upphandla. Det är ju en rätt så enkel plattform vi har byggt. Det är liksom ett nyhetsflöde, block, och så är det genvägar egentligen som är ikoner. Det gör att vi inte behöver byta den plattformen som är vägen in. Där vi, tror jag, också blir mer snabbfotade när vi ska byta funktioner som lärplattformar och så vidare. Att vi kan ställa mer detaljerade krav på att vi vill lyfta ut en viss funktion från just det läromedlet. Vi vill bara köpa den funktionen. Vi vill inte köpa allt ni har. Vi vill köpa den och vi vill köpa den och vi vill köpa den. För det var en av anledningarna varför vi valde att bygga det och inte behöva upphandla det igen. För då kan vi själva bestämma över, alltså, en väg in, just den vägen, den styr vi över själva. Behöver aldrig upphandlas. Så att, det var ett problem hos oss också, så vi valde att göra så.
Kristina. Nu ska jag svara i kyrkan. Och jag gör det för att jag har varit lärare själv. Lärare går aldrig att få nöjda. Håller ni med mig? Knappen till vänster eller knappen till höger. Ska vara grön eller blå eller gul? Inte helt enkelt. Jag jobbar ju kommunövergripande. Och då jämför jag ju skolan nu. Eftersom jag kom från skolan. Men nu när jag jobbar minst lika mycket med vård och omsorg. Och de bitarna där. Och med kommunövergripande system. Så personalsystem, ekonomisystem, bygg och miljö. E-arkiv och så vidare. Ja. Man får tänka efter. Vi har ett Västkom. 49 kommuner i samverkan. Med 4 kommunalförbund. Skaraborg är ett av dem. Där jobbar vi tillsammans. Vi tittar på de här lösningarna för alla andra utanför skolområdet. Vi har e-samordnare och så vidare. Jag tänker ibland att varför är det så svårt i skolans värld att få till det här med ett bra samarbete? Och hjälpas åt att ta fram lösningar som skulle faktiskt kunna funka för fler. Alingsås är kanske grunden här att vi är fler som skulle kunna göra samma sak. Men det är alldeles för mycket att oj, oj, vi ska ha vårt lilla schemasystem och vi ska ha det och vi ska ha det. Och vi ska ha det. Och alla är så unika och ja, ni känner igen det här. Ursäkta mig. Jag skickar den till Abir så tar vi avslutningsfrågan. Hur glada är dina elever över den lärplattform ni har? Jätteglada. Nej, men det är helt ärligt. Det är verkligen en resurs. Den vi har, det är kommunikation. Och den här kommunikationen kan de komma åt när som helst, var som helst. Och det är det som är så bra. Det är inte klassrumsbundet, utan det är öppet. Så Tony får jobba kvar något år till. Ja, ett år till i alla fall. Tack, Mats. Därmed så är vår tid ute. Tack så jättemycket.